Hej och välkommen till del 2 av Project Wintermute som vi gör i samarbete med Republic of Gamers. Och för er som har missat del 1 så tycker jag att ni ska kika på den. För att det handlar nämligen om att vi ska bygga en fet gamingburk till Matgeek, eller Johan som han egentligen heter. Och det förklaras lite mer i det avsnittet varför vi gör det här projektet. Det verkar kanske lite spretigt annars. Och det här görs då tillsammans med Nordfilia Rebecca som har hjälpt till att bygga delar av den här datorn som står framför oss. I förra avsnittet så började bygget med att Rebecca då monterade ihop chassit tillsammans med dig. För att du har ju beställt in ett custom-tillverkat chassi från Parvum som är tillverkat av akrylglas, om jag förstår rätt. Precis, akrylplast, ja. Och det kommer ett platt paket och sen så monterar du ihop det helt själv. Så det var det vi gjorde i förra avsnittet. Just det. Hur gick det? Det var lite svårt faktiskt. Ja, det var det. Vi hade ingen så här tydlig manual så vi fick gissa oss fram lite, men vi fick ihop det till slut. Kan det ha varit så att det var vissa försänkningar som inte riktigt var där? Och man eftersom att den var så här custombeställd så var jag tvungen att fixa till lite smådelar som inte var som det skulle vara om vi hade köpt den som ett original. Nej, precis. Men det är fixat nu. Ja, men det är väl lite skärmen också med såna custom-chassin, att de ska inte vara helt klara utan man får liksom fixa det sista själv. Helt enkelt. Precis, och det som är väldigt bra med de här plexichassierna är att du kan göra mycket själv om du vill. Ta ut ett hål för att sätta in någonting, då är det bara att liksom skära ut det i princip. Ja. Och det är inte jättemycket som det kan vara med metall, speciellt plåt då. Så det är väldigt smart. Ja, precis. Eller om det har varit typ härlat glas. Ja. Det måste ju vara förjävligt att arbeta med liksom. Mm. Men ni kom ju så långt att Rebecca han monterar moderkort, processorn, grafikkortet. Och sen så börjar ju egentligen det här sidoarbetet. För jag menar, det blir ju inte det här speciella bygget utan lite vattenkylning, utan lite belysning. Mm. Och det är ju där du kommer in och lägger din prägel på det här bygget. Precis, jag har ju tjuvstartat lite grann. Jag har satt i båda vattenblocken, jag har satt i två radiatorer. Jag har fäst pumpen och vattenbehållaren till den. Mm. Och det som saknas nu egentligen, det är alla de här kopparrören som ska böjas och sätta in i det här bygget. Just det, precis. Och sen och själva slutklämmen då ska vi sätta in lite belysning och fixa lite små detaljer, kabeldragning och sånt. Men det som sitter i här nu, för er som inte vet det, jag säger att ni ska kolla på första avsnittet för att gå igenom det, men en snabb recap. Det är alltså ett mikro ATX-monikort med 370 kretsen från ASUS då. Vi har en Core i7 8700K CPU, ett GeForce GTX 1080 Ti och då har vi då monterat på de här komponenterna, vattenblockskomponenterna, och alla de kommer från EK eller det är lite blandat? Vi har från Fantix, Bits Power och EK. Så det är några olika. Så du kör ett Fantix-block då på grafikkortet? Precis, på grafikkortet och på processorn så är det Fantix-block. Ja. Och de är ganska nya på custom-vattenkylning, eller hur? Ja, de är väldigt nya, men jag skulle påstå att de gör ganska snygga vattenblock faktiskt. Ja. Vi valde ett vattenblock här uppe där man kan se genom det här fönstret. Just så kan du se vätskan här i när den cirkulerar. Finns det möjlighet att belysa det blocket också? Ja, eller? Ja, precis. Är det integrerat eller måste man stoppa in en lysdiod själv? Eller? Det är integrerat, men det är en liten kabel som du kopplar in. Okej, så man bara jackar på liksom. Mm. Men själva vattenblocket i CPU, det är bara en vanlig liksom aluminium topp på den. Ja, där valde jag bara en hel svart topp på den. Just det, precis. På radiatorfronterna, då sitter det två stycken radiatorer i det här bygget. Det är två radiatorer från EK. Mm. De är samma storlek, 240 mm. Just det. Och det sitter ända framme och en i botten. Precis. Och sen så har jag två stycken Fantix-fläktar på vardera. Mm. Som sitter längs chassisidorna då. Och det är mer för, jag tycker det är lite snyggare när man har den här plana radiatorn. Ja, just det. Ja, men jag förstår vad du menar. Det ser ganska clean ut faktiskt. Mm. Och sen har du då kompletterat med en reservoar med en pump då i botten där, eller? Ja, precis. Ja. Och det är själva pumpen sitter längst ner. Pumpen har också en kylfläns längst ner. Okej. Okay. Sen har vi en topp på pumpen. Och från toppen upp hit så går själva vattenbehållaren. Och det är där vi kommer fylla på vattnet. Just det. Och sådär. Och vad är det för pump då? Men då? Det är en DDC-pump. Okej. Okay. Är det den som finns i olika fabrikat? Att det bara är liksom en design så att säga? Och precis, sen så det är ju samma, men sen finns det olika rebrands. På just det, som tillverkar själva konceptet så att säga. Men det är en ganska populär pump. Ja, det är en av de vanligaste tillsammans med D5-pumpen. Just det. Som är lite större. Precis.
Sen har du monterat in nätaggregatet och även styrt upp med individuellt slivade kablar till det nätaggregatet. Ja, och de här kablarna, de har vi specialbeställt. Sen har jag slivat lite egna kablar också. Det kommer synas sen på baksidan. Ja. Men det går lite i samma färgtema som är tanken då för chassit liksom. Precis. Lite grönt, och tanken är väl lite subtil grön belysning på det också. Exakt. Ja. Men nästa steg är alltså de här förkromade rören. Det var lite så här, är det de nickelpläterade eller är det krom? Ja, det verkar som att de är både förnicklade och med en krombeläggning på. Men i mitten är de gjorda av koppar då. Just det, precis. Så det är ganska tunga rör liksom. Ja. Man tänker att det ska vara ganska... Och de här ska du böja till då? Precis. Ja. Och då använder man en sån här bocknickel då. Så man för in röret i det och sen böjer du det. Just det. Helt enkelt. Lite som rörmokare har. Ja. Och det kan ju vara lite svårt så här, när det är inne i chassit är ganska trångt och du ska kunna mäta vart ska jag böja och sådär. Just det. Så det är bra om man har lite marginal där man böjer och kan kapa av liksom och köpa. Om du ska göra det själv så köp gärna mycket rör, för det är mycket som kommer bli fel liksom. Just det. Det är väl lite samma sak med som med akrylrör liksom. Ja. Att det är, man får väl typ slänga två tredjedelar av det man köper för man böjer fel eller det blir lite för kort någonstans liksom och sådär. Så ja, det ska bli väldigt intressant att se hur lång tid det tar för dig att få till de böjarna. Men jag har mycket tro på dig. Du har gjort böjar på andra saker. Jag har gjort det förut. Men har du gjort med sådana rör förut också? Ja, det har jag faktiskt. Okay. Jag tycker det är väldigt trevligt. Ja, precis. Och eftersom det är kopparrör så är alltså resten av komponenterna också koppar då, antar jag. Ja, de är koppar eller så är de nickelpläterade. Just det, precis. Och de funkar ju bra tillsammans. Exakt, för det finns ju alltid den här risken här så att det blir korrosion och så vidare. Ja, precis. Men, ja. Ja, men det är intressant. Mm. Så ditt nästa steg nu egentligen blir ju då att börja böja rör kan man säga, och passa in de grejerna. Jag har ju tänkt ut en design också med rören. Det finns ju 100 olika sätt att dra dem på. Så jag har suttit lite så här med en vanlig slang och försökt böja till för att se hur jag ska göra de här rören. Så nu vet jag ungefär. Så jag hoppas bara att allting blir som jag vill ha det. Ja, precis, precis. Och sen en grej till som vi har snackat om tidigare också. Mm. Ofta så när jag ser att du läcktestar saker så brukar det ligga typ hushållspapper över hela burken. Ja. Liksom. Och det är ju ett sätt att se att det droppar vatten från vattenblocken och så vidare. Men det kanske finns ett bättre sätt. Ja, den här gången tänker vi göra på ett annat vis. Ja. Och då har jag köpt en cykelpump är det egentligen. Ja. Som du kopplar in till själva vattenkylningssystemet. Och sen så gör du tryck och sen kan du se på den här mätaren om trycket... Om det bibehålls liksom. Precis. Ja. Och då ser du ju ganska enkelt om det är en läcka någonstans. Och då kan du ju bara dra till överallt det en är extra ju gång smart, innan faktiskt. Du fyller på med vatten. Så ja, slipper exakt. Du det här som jag har gjort 1000 gånger innan. Men jag antar att du inte kommer lita helt och hållet på den här. Utan du fortfarande kommer köra pappersgrejen under första testkörningen så att säga. Ja, och dessutom så själva systemet är ju inte... inkopplat med el när du provar. Nej, precis. Så det är egentligen ingenting som kommer hända annat än att någonting blir blött och då får man låta det torka. Liksom. Mm. Ja. Ja, men intressant. Mm. Jag ska låta dig fortsätta arbeta. Du har en del jobb framför dig. Ja. Så återkommer vi sen. Ja. Där, då var alla rör monterade. Det som kommer hända nu är att jag kommer pumpa upp lite tryck i det här systemet. Sen kommer det stå ett tag. Och då kommer vi se på den här mätaren om trycket har sjunkit lite. Och har det gjort det, då betyder det att det kan vara en läcka någonstans.
Sådär, då var det tryck nu i själva systemet. Och under tiden vi väntar på den här mätaren så ska jag koppla in lite belysning, jag ska fixa färdigt alla kablar och lite sådana här små pill innan vi är helt klara för att fylla på systemet. Okej Frida, nu har du fått egen tid i Wintermute, ja. Vilket innebär att du har monterat in rören. Du har även använt den berömda cykelpumpen för att läcktesta. Hur gick det för dig? Är det första gången du använder den här? Det är faktiskt första gången jag använder den, men det gick väldigt bra. Ja. Det håller tätt systemet. Okej, gött. Hoppas vi att det gör det i verkligheten. Ja. För nu, nästa steg, nu när allting faktiskt är läcktestat och klart, det är att fylla på vätska i systemet. Precis. Också. Ja. Så vi kommer först fylla på med vatten. Mm. Sen kommer vi färga vattnet också med den här glorifierad karamellfärg. Ja. Ja. Alltså är det någonting speciellt? Alltså är det karamellfärg det här i princip? Eller är det någonting unikt med den som gör att det är så här, ja men den är för vattenkylning och därför är den ultra Jag antar att den innehåller ämnen som inte bildar alger eller korrosion och sånt. Precis. Där. Och kanske inte blir avlagringar av färgen precis. Liksom med tid. Den kan ju fastna men den ska vara lätt att tvätta bort från blocken. Och framförallt så står det do not consume på den. Men karamellfärg kan man faktiskt äta och det ska man inte göra med den här tydligen. Och vattnet är vanligt gammalt hederligt batterivatten från macken. Ja. Ja, och till det använder vi också den här lilla silverbiten för att döda alger också. Just det. Mm. Men då kör vi. Fyller på vatten, lite karamellfärg. Ja. Ja. Ser vi hur det går. Och sen är det gjort så då är vi nästan klara. Ja, precis. Vad är nästa steg efter det när allting är påfyllt egentligen? Då kommer det här roliga steget installera operativsystem. Just det, det är min favorit. Mm. Superkul, installera drivrutiner. Verkligen. Men sen ska vi överklocka, det är lite roligare. Ja, precis. För nu allting är vattenkylt liksom. Det finns lite högre frekvenser att hämta på CPUn och på GPUn. Och sen självklart lite belysning också. Ja. Ja, lite mer subtilt kanske än de flesta är vana vid dock. För det ska vara ett cleant byggrör. Inget RGB-monster. Nej, exakt. Och sen när allt det är klart, då ska vi ta med det här bygget ut till Johan i Uppsala då. Mm. Och visa upp det för honom som en slags grand unveiling. Och hoppas verkligen att han lagar mat till oss också. Ja. För det, alltså, det hoppas han tycker datorn är snygg också. Men det måste han nästan tycka. Ja. Den är ju jättefin faktiskt. Så ja, vi kör på här. Och så nästa gång så syns vi i Uppsala. Mm.